gänget och välkommen till en ny vlogg. Jag har satt på min största jacka, eller mamma den är faktiskt inte så stor. Men jag älskar den här luvan och ni är alltid folk som frågar om den när jag har på mig den. Det är alltså den perfekta dunjackan för vintern. För det ser liksom inte ut som att den har en luva utan det ser bara ut som att den har en mysig krage. Och sen bara BAM! Skitstor luva. Så att den kan jag länka i bion om ni vill. Den är från Object. Om en timme ska jag iväg på staycation. Och jag vill storhandla på Lidl. Så att we have a mission. Let's go. Givetvis så är Dramaten med. Alltså det här är min bästa vän när vi handlar. Ni kanske tänker så här, men vad fan, en timme? Det hinner du väl lätt på. Men jag har ju problem. Alltså framförallt när jag är inne på Lidl så vill jag liksom scouta varje liten rad, hylla, produkt. För man vill inte missa några bra rabatter. Jag är alltså den sjukaste suckern för rabatter. Så att det blir alltid en mission för mig när jag går på Lidl. Jag älskar att shoppa där. Nu har jag försökt skriva en liten lista, men vi vet ju att vi alltid kommer komma med andra saker också. Men let's go. Det regnar också. Alltså vad är det för tråkigt väder? Det känns som att hela hösten liksom försköts. Så att det har ju varit så varmt typ hela hösten. Och sen nu i december, alltså det är fortfarande inte jättekallt utan det är verkligen 6 grader typ, alltså det är ju varmt, det är typ oktoberväder. Nu känns det som när det är så här regnigt att det är lite novemberväder. Men det får gärna fortsätta regna i och med att jag ändå ska till Kambodja. Alltså riktigt sån skadeglädje, vill ha det. Men det är så där måste väl alla känna. Att när man ska utomlands så vill man att det ska vara dåligt väder hemma, så man känner att det är extra värt att man är borta. Nu råkade jag möta en gammal gubbe som också hade en Dramaten. Hur kommer det sig att man alltid bara möter äldre som har Dramaten? Alltså varför har det blivit en grej att inga yngre har det? Hur gör de yngre när de liksom storhandlar? För att det blir så jäkla tungt att bära på. Ja, vi gav i alla fall varandra en blick när jag mötte honom och båda hade Dramaten. Alltså, du vet, en sån liten nick. Men vi vet vad vi håller på med. Här har vi en trevlig hylla. Vi behöver lite leverpastej. Kommer man köra skivbar eller vanlig? Och kalvsylta. Alltså det här var ju mitt favvo när jag var liten. Jag skulle säkert gilla det nu också, men det ser ju inte trevligt ut alltså. Ett bröd att frysa in. Och ett bröd att ha nu. Den är så jävla full nu. Jag tror inte ni fattar hur tungt det här är. Jag måste liksom ta ett steg i taget. Och det blir så här varje gång. Alltså det sjuka är att det är aldrig någon som hjälper till heller. Och jag fattar ju, alla är väl uppe med sitt och har bråttom och sånt. Men någon gång när jag gick här så var det en man som till slut märkte, för att jag tog så jävla lång tid på mig, som bara tog, och det går så mycket lättare om man bara bär. Om en person tar liksom botten och jag tar toppen så kan man gå upp på liksom 10 sekunder. Och det var så jävla tacksamt. Egentligen så kan man ju fråga också, men det känns ju typ stelt. Oh my god, jag fastnade i hissen. Hur fan, jag är helt svettig. Usch vad jobbigt. Men som tur var, eller man bara, det var ändå tur, så fastnade i hissen med en kille som sitter i styrelsen. Så att vi hjälptes åt att typ ringa till för att få hjälp. Så är det på väg ut en tekniker nu. Och herregud, egentligen skulle vi behöva vänta typ 40 minuter. Och jag ska åka om 20 minuter. Så att jag bara, vad jobbigt. Men han lyckades lösa så att vi liksom kunde komma ut halvvägs från. Ja, jag kan filma hissen, så jag vill inte filma när han var där. Här är liksom hissen fast. Ni ser ju. Herregud. Så jag tror inte ni förstår stressen att vi var där inne. Men så jävla skönt att han lyckades liksom flärpa upp. För de låser ju sig av sig själv. Okej, vi ska göra en liten haul. Och jag kommer filma till TikTok samtidigt. Ni bara, vi är trötta på TikTok. Varför kommer vi aldrig först? Ni får ju vara med backstage. Backstage.
Oj, Gertrud, här ska vi ha det bra. Oj, vad fint. Oj, vad mysigt. Men gud, vad gulligt. Gud, vilka fina. Alltså så nice. Oj, I love it. Gertrud, nu ska vi ha det bra, va? Nu är vi tillbaka. Förlåt, men vi somnade alltså i vad heter det, taxin. Vi var så jävla trötta. Så att taxichauffören fick liksom väcka oss och bara, vi är framme. Vi bara, oh shit, vad fan. Helt mojsiga. Så att nu jävlar är det bara att tagga till. Kolla vad fint badrum också. Alltså, vi är så bortskämda. Titta. Vi kittade med massa produkter. Alltså gud, det här badrummet var så fint. Vad har vi här för kul då? Wow. Så fin necessär från favoritmärket Studio Donna. Lite trevliga, vad heter det, borstar. Glow ID älskar man ju. Snygg tjej. Och vi pratade dock om det att Kinsa är ju, alltså måste ju vara Sveriges, ja 100% alltså. Och sen har vi lite choklad. Och sen har vi kollektionen då. Det är ju för att Kinsa släpper en ny kollektion tillsammans med Mockberg. Om jag inte sa det innan. Oj, vad fint. Det är därför vi är här och firar. Wow, valde du guld eller silver? Guld. Jag med. Shit vad fina. Oj. Jag tror typ förresten att de här örhängena som jag har på mig nu är ju från hennes förra kollektion. Ja, de här använder jag hela tiden. Jag älskar dem. Det här är då nya kollektionen. Gud vilka fina grejer. Oj. Jag älskar den här kollektionen. De här. Så, alltså festlig. Ja. De är så fina. Älskar. Wow. Jag tänkte på det att jag fick jag vill alltid sova innerst i rummet. Ja. Och de har ju liksom valt att jag ska göra det. Så det här känns väldigt bra. Nu känner jag mig som hemma. Min grej med att sova innerst i ett rum är ju att man blir mördad sist då. Om det kommer en mördare. Ja, men man blir bara först med andra ord att jag det. Ja, exakt. Du blir det. Du sa det tvärtom. Men att man får ju ännu mer här. Jag vet. Men jag har ju insett det att så här, man bara, det är sånt dåligt argument med, man vill ju, alltså det är ju värre att bli traumatiserad med att se sin vän bli mördad. Då är det ju bättre att bli det först. Ja. Så att det där argumentet håller inte riktigt. Men, nej, men jag fattar den. Det är bara feng shui, att man känner sig lite mer skyddad när man är längre in i rummet. Jag och Lilja har fixat oss. Yay! Fina! Gud, din klänning var så fin. Från Sara. Det var det jag beställde till vår resa. Dröm. Och det här blev min look. Det är en liten topp. Jag brukar ju alltid vara klänning och kjol. Men nu kände jag att det var nice med lite jeans. Exakt. En väldigt trevlig burgundy topp från By Ick. Och sen den här trevliga koftan från Cézanne. Jeans från Naked och skor från Naked också. Nu är vi redo för lite mingel och drink och sen middag. Världens mysigaste kväll, men vi är helt slut. Klockan är alltså 11:05. Och förlåt, men de här kärringarna, alltså när klockan var 23:10, jag bara tittade runt bordet och bara, hörni, nu måste jag gå och lägga mig. Men de är barnfria. Ja, exakt, det var det vi sa. När morsorna är barnfria, då är de livsfarliga. Ja, det kan nog vara så. Men nu ska vi sova. Hur gullig pyjamas från Adore. Älskar ju prickigt, som alla andra just nu. Har de här söta heatless curlsen som jag älskar från Lenoites, eller vad fan de heter. Och imorgon blir det spa. Hörni, det där var helt otroligt. Vi har käkat frukost, sen gick vi till spat. Vi spade inte så mycket på spat, men vi fick varsin massage. Och det var otroligt. Jag brukar inte vara så stort fan av massage, men jag tror att det är för att jag inte gillar när de gör hårt. När de gör mjukt så är det ju skönt. Så att det var asmysigt. God morgon! Klockan är 4:31 och vi är på väg till Lake Garda. Alltså Italien. Jag och Jonas, hur mysigt? Så att nu åker vi. Vi har haft lite av ett äventyr. Man bara... vi landade ju, började stå först en timme och vänta på car rental för att det var sån kö. Sen fick vi äntligen bilen. Sätter oss i bilen, jag skriver in på kartor och då stod det att det skulle vara en timme. Sen får vi sitta typ en halvtimme, 40 minuter i kö för att komma till en vägtull. Alltså jag vet inte ens vad det var som hände i vägtullen, varför det tog så lång tid. Men
Det var kaos och stockat med bilar. Och jag pratade i telefon med mamma, så jag bara, men vadå, så lång tid tog det väl inte? Och han bara, du har pratat i telefon i 20 minuter. Så att ja, nej, vi har suttit här i ändå längre. Så att ja, säkert 40 minuter. Och sen när vi har åkt då, för då tänker vi ändå okej, nu är det en halvtimme kvar efter hela den här. Vi har liksom åkt 1 timme plus en halvtimme detour. Eller alltså kö. Och nu när jag kollade på kartor så skulle jag bara dubbelkolla maps också och inte bara kartor. Och då står det ju 55 minuter istället för 17 minuter som vi hade kvar. Så jag fattar inte varför den visar 2 olika grejer i maps versus kartor. Det är oroväckande. Men vi kommer gå efter maps nu för att det ser ut på... När du säger maps menar du Google Maps? Ja, exakt. Men så fort vi kommer liksom till Gardasjön och då ska vi åka längs sjön, då kommer det vara lite trevligare roadtrip. Och vi stannade på en mack, köpte lite kaffe till Jonas, han får lite energi, köpte lite bars. Så att nu har vi ändå fått lite energi. Och nu är det 40 minuter kvar. Let's go! Jag vet inte ens sagt vad vi gör här, men vi ska åka. Vi har hittat ett så mysigt hotell som har alltså spa, som ligger uppe i bergen, som har liksom utsikt över Gardasjön. Så att det är egentligen syftet med resan. Men det kändes som att välbehövlig helg med bara massa spa och mys. Och vi trodde att det stod att det skulle vara samma väder som i Sverige. Så att jag har ju liksom packat, pälsjacka. Men det är ju alltså 12 grader och sol. Så att jag klagar absolut inte, men jag tror att vi packat lite fel. Men det ska bli otroligt. Alltså fatta lunch på en uteservering vid Gardasjön. Vi har egentligen 20 minuter kvar innan vi kommer fram till hotellet. Men vi märkte att nu skulle vi liksom svänga upp från Lake Garda. Och alltså det känns som att vi har dragit vinstlotten. Alltså vi båda bara tittar på varandra och bara... Alltså sol, det är så varmt hörni. Solen bara värmer. Förlåt, men det alltså... Temperaturen är fortfarande typ 8-9 grader, men så länge man får lite sol. Nu måste det vara varmare. Ja, men solen värmer ju. Ja, såklart. Och det här är vår 11 grader. 11 grader. Och nu hittade vi då ett litet fik som hade lite så här paninis och mackor och pizzor och grejer. Så att här ska vi käka lite lunch. Så kolla, vad trevligt. I världens sötaste lilla by. Och sen har vi den här vyn. Nej, alltså... Förstår ni? Att folk liksom lever så här. Att det här är liksom det kallaste de har. Det är helt sjukt. Okej, nu har jag och Jonas fått en liten fördrink här. Förlåt, men vi är helt chockade. Den här servicen är det sjukaste vi har fått. Alltså när vi kom, vi bara, men gud, vi är typ prinsen och prinsessan. Ja, det är det bästa. Alltså, även fast vi bara pratat med dem i 5 minuter, så än så länge så kan det ju bli bästa servicen någonsin. Det är alltid jämfört med ett hem. Men det här är ju, alltså, toppar ju just nu. Det är ett exempel på varför det var så bra service. När vi kommer, vi ska ju resa tidigt på söndag morgon. Så att vi kommer ju behöva åka typ 5:30 redan. Och då har ju frukosten inte öppnat. Ja, det var ju nästan till och med de som frågade. Det var inte vi som frågade. Nej, bara, när åker ni på... Vi frågade inte ens. De bara, okej, ni åker ganska tidigt. Men om ni vill, ni kan äta på flygplatsen. Men vi skulle kunna ordna en takeaway frukost till er. Vi bara, men förlåt, vad är det för bra service? Alltså... Ja, samma sak. För det finns en parkering, men de bara, nej. Ställ bilen, vi ordnar allt det. Vi parkerar åt er, så kommer vi upp. Och sen sa du, jag hade glömt min jacka. Ja. Men vi tar med den och kör upp den till rummet. Och du vet, de har visat runt här. Vi är helt själva. Allting, alltså det här är ju en riktig drink. Det är en välkomstdrink. Det här är ju en drink, inte liksom ett glas bubbel. Exakt, nej, det här är helt sjukt. Vi har det så bra. Nu njuter vi alltså. Okej, vi har kommit fram till rummet. Och det här är ett av, alltså vi försöker tänka vart vi har bott som är sjukare än det här. Alltså absolut topp 3 sjukaste hotellrummen vi bott på. Nu ska ni få se. Det här är helt sinnessjukt. Det är jävla stort. Hur stort är det rummet? Nej, alltså jag har ingen aning. Så att man kommer in, så har vi en liten toalett här. Vi har en liten walk-in closet. Vi har en liten walk-in closet, eller man bara en liten. Den är jättestor. Här kan du bada om du vill. Ja, här har vi badrum mitt i rummet. Och det är det absolut sjukaste. Kolla hur fint det är. Och det är liksom helt öppet mellan... Ska ju sägas, läggas till att det här öppnade ju i mars. Exakt. Så det är alltid superfräscht. Alltid helt nytt. Här har vi
loungeområde med lite minibar och grejer. Här har vi sängen. Alltså med tv. Och här har vi ett till litet loungeområde. Vi har fått lite bubbel. Och sen har vi det bästa av allt. Alltså kolla, det här har vi alltså på vårt rum. En egen bastu. Med jävla utsikt. Med den sjukaste utsikten. Och en stor jävla balkong. Med egen jacuzzi. Och sen kommer man ut. Alltså gud, jag blir helt lugn i själen av den här utsikten. Och ni får ju sämre utsikt för att ni är så himla vidvinklade. Jag får ju ännu mer av liksom havet. Hon säger alltså att det är uppvärmt vid den poolen. Och att det här inte är uppvärmt. Men hon var ju så här, men ni är ju svenskar så ni kan ju säkert bada där ändå. Men det ser så himla grunt ut. Det känns konstigt att man skulle kunna simma där. Men ja, det vi får ser se. ut som att det är liksom en halv meter djupt. Ja, exakt. Det kanske är så klart vatten. Här har vi gym. Alltså helt sinnessjukt fräscht. Men gud! Jag vet, det är ju det jag menar. Alltså fatta att gå här på morgonen. Det sjuka är att det finns ju, alltså man vill ju hellre gå i verkligheten där ute, för det finns ju trail man kan gå. Vi frågade, vi funderar på om vi kan hajka imorgon. Hon bara ja, det finns en jättefin trail. Vi var precis uppe på deras rooftop pool också, som var helt sinnessjukt. Alltså Jonas och jag fick spritter i hela kroppen. Nu ska vi kolla in i vanliga spat. Vänta, de har alltså en hel rutschkana. Där är han på väg upp. Och så kommer han komma ut här nere. Här är alltså poolen högst upp. Och kolla på den här vyn. Det här är helt sinnessjukt. Herregud. Snygga man. Det ser ut som att han kommer från en annan tidsera typ. Så jävla snygg. Glömde såklart filma. Men nu har vi alltså fått, alltså det är liksom en galameny som sker. Vi fattar inte vad som sker. Nej. Och så fick man välja liksom 2 olika förrätter, en huvudrätt och sen en efterrätt. Men vi valde att dela på första förrätten och första. Men bara den var ändå ganska stor. Nu ser man inte, för jag hann ju börja äta. Men det var jättegott, det var solmiljö. Nu har vi fått en liten palate cleanser. Det här såg ju nästan ut som en svamp liksom. Ja, helt sjukt. Det är alltså äppel- och kanelsorbet med lite apple crumble bitar. Och det här ska vi alltså få mellan förrätt och huvudrätt bara för att rensa paletten. Dags för huvudrätt och vi har en liten torsk och lite potatismos, lite chips. Alltså för fan vad gott. Spenat eller någonting. Och något kaviar / rom. Efterrätt. Jag har redan massakrerat min. Ja, jag med. Blåbärskaka och någon jag vet inte ens vad det är. mjölkchokladglass och någon mörk choklad. Men vi ska dela hälften. Vi kunde inte bestämma oss. Alltså, den här juicen. Vad i den nu då? Selleri. Selleri, äpple, kiwi, apelsin och citron. Alltså sinnessjuk. Som var ju tvungen att ta bara apelsin också. Jättegott. Scrambled eggs. Vi har, alltså förlåt men hotellfrukost som har färska bär. När har de någonsin det? Det här är absolut, alltså det finns ingenting jag hade kunnat ändra. Det här är dröm. Det enda som saknades var bacon, men jag klarar mig. Kolla vad trevligt. Den där ser spännande ut också. Med vaniljkräm. Alltså vi är mitt ute i liksom skogen. Vi vet inte vart vi ska någonstans. Här går skyltar till Al Pulpito. Det är tydligen predikstolen. Här fortsätter. Så vi ska liksom upp ditåt. Men det är också skyltar, alltså där nere. Som går upp ditåt liksom. Som det står direkt komma. Alltså jätteoklart, vi vet inte vart vi ska. Det är liksom stigar överallt. Här är en stig.
neråt. Vi kom därifrån. Alltså, vi är fast i den italienska skogen. Det är helt sjukt bara hitåt. Man bara, det är mitt i, det är liksom ingen väg. Här måste man liksom klättra med rep. Och sen där nere så på skylten så stod det Experienced climbers only eller något sånt där. Ja, walkers. Herregud. Vi Swedish Vikings är inte vana med det här. Nu kör vi. We made it till predikarstolen. Men det är bara en klippa. Alltså det är bara en utsiktsplats. Jonas är skitskraj. Han bara, jag är inte ens höjdrädd. Men... Och han är rädd för att jag är så klumpig. Så han bara, du kommer typ trampa snett. Kolla på den här sjuka utsikten. Men det är liksom, alltså rakt ner. Ja, den här klippan går liksom ut som en jävla lejonkungen. Nej, det här är helt sjukt. Wow. Äntligen kommer vi fram till kyrkan. Vi höll på att ge upp. Shit, vad coolt. Det är ju verkligen i bergsväggen. Oj, vad gulligt. Det är verkligen en liten minikyrka. Här är liksom, alltså vi bara okej, här tar vägen slut. Men då ska man ju tydligen in här. Alltså det är så sjukt. Och här är liksom bara rakt ner. Dörr. Här är det rakt ner. Alltså jag har typ spritt i hela kroppen. Det är så kul för alla här på utserveringen sitter med typ dunjacka och mössa. Men det är 12 grader och strålande sol. Alltså den värmen så mycket. Vi sitter ju och bara, men gud vi kommer typ bränna oss. Oh. Och vi kollade, det är bara UV-index 1. Men det kan ju typ inte stämma. För det är ju verkligen svinvarmt. Ja, det är ju ont på huden. Alltså jag får liksom spritter i hela kroppen. Den här hiken, jag är helt mör i benen. Och nu sitter och äter en god lunch alltså. Ja. Och det är december. Jag känner mig så bortskämd alltså. Vad är det här för liv? Här ska vi ligga, tänker jag. I solen. Fy fan vad mysigt. Oj hörni. Alltså jag kan typ börja gråta för att jag mår så bra. Shit, jag börjar typ gråta. Oh my god. Jag har det så bra. Vi har precis varit, alltså vi har sparat hela eftermiddagen. Jag tror inte att jag har filmat någonting för att vi har bara alltså njutit. Så att efter lunchen så har vi bara sparat hela eftermiddagen. Jag kan inte ens prata. Och sen låg vi och kollade solnedgången uppe vid skypoolen. Och sen vid 17 så hade vi varsin appointment. Alltså spa appointment. Så att jag bokade lash och browlift. Så jäkla nice. Jag tänker att jag ändå åker till Kambodja om en och en halv vecka. Så då tänkte jag att det var perfekt att ha det. Och det blev så fint. Och Jonas bokade en 80 minuters massage. Så han är fortfarande inte kommit tillbaka. Jag blev helt mojsig. Jag somnade absolut under när hon höll på. Men det var så skönt. Så att nu ska jag skicka lite vloggfiler. Och så ska jag se om jag hinner. Innan jag måste börja fixa mig för middagen. Nu vet, det är jobbigt schema här. Hinner jag göra korsord? Det är frågan. Jag passade också på att sätta på bastun för att jag var lite frusen. Så att får se om Jonas vill köra 5 minuter innan vi ska fixa oss för middagen. Alltså man borde boka en sån här helg en gång per år i alla fall. För att bara liksom recharga. Det är så sjukt. Vi känner oss typ som pensionärer. Det är ju typ verkligen vi som är pensionärerna här. Alltså dock så är det jättemånga som är i vår ålder också. Och det är väldigt många som har barn här. För att det är ju typ den heter ju typ så här Family Activity Spa Hotel. Så att de har typ, ja men ni såg ju, vi åkte ur den här vattenrutschkanan. De har teenage room, mini kids room. Alltså de har ju allting här. Men vi har ju lite som pensionärer i alla fall. Det är en sak som är säker. Hikar. Dock så vill jag säga, den hiken vi var på idag, den kan inte pensionärer göra. För att den var sinnessjuk. Alltså vi gick ju fel. Jonas var så rädd att jag skulle ramla för att jag är så klumpig. Hörrni, jag njuter så sjukt mycket av liksom lugnet. Jag fick också i min Aura-app så fick jag så här dagspoäng. Wow, du verkar må så bra. Du har så bra balans mellan vila och återhämtning, bla bla bla. Så att man bara, jag tror att det här var en well needed helg. Det här kan inte, det här är typ inte ens barntillåtet. Men kan man inte visa på sidan? Alltså Jonas kommer till massagen och han behöver sätta på sig såna massagetrosor. String, alltså tangastring. Ja, om de ligger alltså, framme. Vi kan visa när du har tagit av dem sen. Ja, jag kan visa upp dem. Men det är genomskinliga. Du vet, som en ansiktsmask fast Ja, alltså det är verkligen så. Här, det är ingenting, alltså. Kolla tråden. Ja,
Och de är så små. Och så har de tydligen masserat upp liksom på ljumskarna. Ja, för fan. Berätta om näsan som rann. Ja, och så jag är förkyld och ont i halsen. Man bara, man ska egentligen inte masseras då. Men vi bara, passa på. Och så ligger jag med huvudet ner och det rinner bara ur näsan. Och jag ligger ju så här. Så att det bara rinner. Jag känner att det börjar droppa ifrån näsan. Jag orkar inte. Jag kan inte säga till så här. Stopp eller någonting. Så jag låter det bara hända. Hade du inte handduk? Kunde du inte liksom... Jo, men jag försökte lite. Men jag tror bara att jag smetade ut det på näsan. Och så ber hon mig då vända mig om. Och då har jag ju liksom snor på hela näsan. Jag känner, och det är torkat för att det gått så lång tid. Så jag bara, herregud, hur ser jag ut? Hon har ju fri insikt rakt i näsan här. Så jag bara, tänk om det jag tror att... Jag tror inte det var så farligt, det kändes mycket värre. Det är alltid så, när man kommer in man tänker att det har runnit. Jag tror att det var snor liksom hela liksom... näsborren. Jag var det är så jävla roligt, det är helt sinnessjukt. Ja. Vi sa det, fatta om någon man får stånd i dem där. Det är liksom, det är typ luft. Alltså, det är inget som hold back. Nej. Det liksom, men hon måste ju vara van. Fy fan vad äckliga. Ja, här ska du få plats ett paket liksom. Ja. Du tänkte, nej fuck it, jag tar på mina egna kalsonger. Det är klart du behöver ha sånt där. Ja, nej, de behöver ju massera rumpan liksom. Okej, är vi redo för gala-dinner? Okej, vi har beställt vad vi vill ha. Men det är också en buffé som jag tror typ att vi kommer vilja köra det här efter. Alltså kolla vad gott. Vi har lite ostar, vi har lite syltar. Och alltså kolla det här fruktfatet. Sen är det alltid en liten salladsbar. Alltså jag och Jonas älskar det här hotellet. Vi vill inte lämna. Mangomost. Det där är pistage. Oj, det där kommer Jonas gilla. Sen vet jag inte vad det här... Det där är schwarzwaldskåltårta. Det här tror jag du gilla mandarin och vit choklad. Oj, och yoghurt and strawberry. Lätt gott. Men den där ser god ut. Oj. Det här är mycket gott faktiskt. Ja. Och lemon and caramel cake. Låter ju gott. Här är ju också hallå, det här är så här fyllda donuts tror jag. Ja. Krapfen. Men det ser ut att vara... Oj, vad trevligt. Massa gott. Ja. Och här har de liksom pizzor varje dag också. Ja, exakt. Alltså det luktar så jävla gott. Till och med jag som inte är så stor pizzafan tycker att det doftar gott. Det är riktigt så napolitansk pizza. Och sen också... Vi testade inte. Nej, vi kanske måste testa det idag. Glass här som man... kanske får sitta lite längre och bara äta massa... Njuta. Passa på vår sista kväll. Jajamän. Kolla. Jättegott ju. Jonas har börjat plocka på sig efterrätt. Och här är min efterrättstallrik. Man bara, min ser lite bättre ut. Det är liksom ostar, vi har någon karamellkaka, vi har en donut, lite bär, någon vit chokladmousse. Spännande. Vi är tillbaka på rummet och nu ska vi bara packa ihop det sista och sen ska vi säga hej då. Och förlåt, men vi måste bara prata om servicen igen för att det här var helt sjukt. För det första, världens mysigaste kväll. De hade typ så här... att man fick lite bubbel och chark och så hade de en Lucia som satt där och delade ut godis. Ja, så mysigt. Och sen nu när vi kom till receptionen så för att när vi checkade in så sa hon, när vi berättade att vi skulle resa så tidigt, hon bara, men då kan vi anordna ett, men det här berättade ju att vi kan fixa ett breakfast package for you typ. Men så tänkte jag att nu är det inte samma person i receptionen som man kommer 100% behöva så här, ja, vi blev lovade att ni kanske kunde fixa typ så här. Nu när vi kom till receptionen så bara, ja, er frukostpaket. Man bara, men gud, hur kan ni ha så bra koll och är så på det liksom. Så att nu skulle de köra upp vår bil så att, och preppa frukostpaketet som kommer stå i kylen så att vi bara kan plocka det imorgon. Så jävla trevligt. Så att imorgon blir det upp 5:20 för att åka till flygplatsen. Inte asnice, men det är bara att göra. Det är ändå skönt att landa i rimlig tid imorgon. För att imorgon ska vi då bli överraskade på kvällen av min syrra, min brorsa och deras partner. Så jag har ingen aning om vad vi ska göra för någonting. Jag skulle komma i bekväma skor och ingen väska. Vad kan det vara? Ja. Hörrni, vi ses nästa vecka. Jag tänker att jag avslutar videon här. I love you. Puss, puss.